Välkomna tillbaka till Back Nine. Vi har kört Front Nine, så har ni inte sett den videon så gå tillbaka och kolla på den innan för att se hur det har gått för oss. Inte för att se något bra spel, men... Nej. Men förhoppningsvis kul ändå. Ja. Isak leder. Vi flippar om vi kör bagswap eller inte. Det är min tur att flippa. Något annat att lägga till? Förhoppningsvis lite bättre spel. Ja. Jag vill lägga till. Då kör vi. Ja. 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 Visst. Den ligger halva utanför och halva innanför. Visst, visst. Och svävar i luften nästan, men det blir väl egen skulle jag säga. Ja. Egen bag. Isak filmar och jag tror att jag kör en pearl. Bara försöka svänga runt och eventuellt gå för ett par. Lite medvind. Hemmalinjen. Fortsätt fejda då. Eller turn. Fortsätt turn. Hyfsad kick ändå ner. Sorry. Ja, rakt ner så jag ligger väl i fairway i alla fall. Men jag hade hoppats på att den turnade över lite till. Nu ska vi se. Jag ska köra lite aggressiv backhandlinje. Se om det går. Den är ju svår att få birdie på det här. Alltså. Ja. Det har hänt en gång tror jag har fått. Kasta en väldigt understabil Svea. Är lite lång för rak, ja, men den, ja, den gick igenom bra. Ja, den gick igenom. Ja, alltså, jag vet inte hur långt det är, men den, alltså, den träffade inget träd utan den gick hela vägen ner till backen. Jag hörde bara ett trädstam och sen såg jag inte den mer. Nej. En snäv linje, träd framför som vi helst inte ska drämma fingrarna i. Tror vi kör en entropy. Överstabil putter. Så är överstabil. Överstabil putter. Utsida. Försöka missa trädet. Oj. Det var en spike heiser. Det var det. Skulle komma längre ut. Men man blir så jävla rädd för trädet. Så fort det är ett träd framför så är man livrädd. Ja, jag vill inte paja fingrarna. Nej. Isak för en highlight putt. Ja, jag kommer birdie fram. Birdie chans. Bra. Men det är lite för lågt för att jag ska vara bekväm. Ändå. Nej! Klient. Ingen highlight putt idag. Se om jag kan göra en, för det här är ju fan... Det här är ju långt för mig. Ah, det är så nära. Jag börjar med en bugge till på back nine. Börjar inte jättebra här. Nej. Solen skiner i alla fall. Jag har inte haft en birdie. Nej, det har du kanske inte det. Nu får vi se vems diska vi ska kasta med på det här tajta hålet. Ja. Blir det Zone OS kanske? Det är ju frågan. Är det en entropy kanske? Eller hur stabil är det? Den är rätt så överstabil. Det är inte. Lite rakare än min hjärna i alla fall, men... Det borde gå. Nu vill vi att den skippar typ halvvägs till korgen. Ja, inte om man gör sådär. Helsida trädet, men ändå ett rakt kast fram till korgen. Ja. Du får nog hålla i kameran lite. Yes. Jag siktar ju på dina järn. Vilken är mer överstabil? Ja, det ser vilken som har kastats mest. Den är
Den där är stabil, mer överstabil. Ja. Mer överstabil. Mycket mer. Det är därför jag har den i bagen. Vill att den ska slitas lite mer. Ja, ja. Jag kan hjälpa dig med det. Jag tar ett träd nu. Tack. Jag behöver en birdie. Nej, den föll inside. Alltså den rullade, ja, det rullade ändå framåt. Ja. Minst lite mer understabila reko. Vi får chansa lite. Jag vill inte träffa grenen där uppe till höger. Ja, oh, ja, det är jag trodde. Landa kort. Ligger under korg. Ja. Har jag en till sån där bara strax utanför comfort zone. Lite long putt. Se om vi kan sänka en idag. För en birdie. Bra layup. Bra layup. Är det inte vackert? Nej, det är inte vackert. Men vi får kasta mycket och alla kastar ut träning. Ja, ibland undrar jag. Min tur att flippa disk. Yes. Det blir våra egna bags. Vad blir det för något då? Är det forehand? För mig blir det forehand. Rive. Men det blåser. Vi har medvind va lite. Oj. Spela in. Det är inte lätt att kasta forehand när man är kall om fingrarna, men kom ut av tillbaka. Kom ut. Ah, den dog nog i grenen såg det ut som, men helt okej kast. Jag kör väl en Crave, tror jag. Ja, det gör jag. Let's se. Kan vi få ner till backen om man missar allt? Jag vet inte. Hej, hajser. Jag kan inte lägga hajser på den. Bra kick. Kick rätt till vänster. Ja, det här kan gå hur som helst. Troligtvis inte bra. Ja, ändå hyfsat. Kunde varit sämre, men hyfsat därifrån. Ja, det var inte det sämsta. Jag ligger bara några meter fram. Jag har ju en linje ser det ut som, men Bara att kasta rakt om. Just det. Eller flexa på utsidan. Tror vi kör en retrokompass bara. Försöka få den ganska rakt här uppe. Så att den bara fejdar ut sen mot korg förhoppningsvis. Sen är ju inte jag världsbäst på att stå baklänges och kasta. Ah, den blir kort. Skip. Jag träffade linjen i alla fall. Ja, lång putt. Lång putt. Någon gång sitter han. Vi får se. Det kan ju gå ganska aggressivt här. Men man vill ju inte träffa trädet till höger kort om korgen där. Frågan är om man kör en soft berg eller berg X. Nej, jag kör berg X. Ifall jag lägger den kort så kanske den studsar lite bättre. Nej, alldeles för dåligt. Oh. Ja. 10 meter kvar kanske. Så. Frågan är om jag ska ge upp på birdies helt och hållet.
Nej. Det är så nära. Det blir inga birdies idag. Nej. De är raderade. Ja, det är bra. Fin putt. Skrämde mig själv där alltså. Och två par, va? Ja. Isaks tur. Flippa. Se om vi får behålla. Vi får se. Vi får behålla. Ryggen väg. Frågan är om man... Nej, den kommer flyga för långt. Kommer på. Kör en bergex eller är det tråkigt? Nej, det är kul. Så då gör det inget om vi inte byter berg, för du hade tagit bergexen. Ja, men då också. Kanske vi hade tagit något annat. Bara för att kasta något man inte brukar, men... Vi ser. Den här ska ju kunna gå igen. Is. Chans i alla fall. Den är alldeles för hög. Och ja, lite snäv kurva. Kanske en birdie-chans. Den är nog parkerad, tror jag. Ja, förhoppningsvis så skippar den inte så långt. Kul att putta i motvind nerför. Halvkul. Jag ligger nästan parkerad. Men med mina puttar idag så vet jag fan. Tryck till den här. Precis. Studsa över, det behövde jag! Kom igen nu! Jag ska till och med flippa bara för att få en fot till. Nej, ja. Nu vänder det. Första birdien, let's go! Nu vänder det. Nu vänder det. Då ska vi se vad det blir för bäge. Det där, ja. Spännande. Mycket spännande. Jag ska ha Isaks väska och jag skulle säga att detta hålet är nog det mest orättvisa hålet redan från början. För att Isak kastar betydligt mycket längre än vad jag gör. Du brukar kasta drive forehand eller? Ja, jag kör backhand ibland. Men den mest lika är den. Den? Ja, den är så pass ny så den är lika. Det är en cloudbreaker. Som är i Horizon-plasten och Gold Horizon, så den ska vara stabilare. Så den är nog en... Ja, jag har inte jättebra koll på Rive, men den är nog väldigt lik. Det är ju meningen att vi ska testa nya diskar med, så... Ja. Cloudbreaker, forehand. Medvind-ish. Den är mer överstabil än min Rive, men ja, jag kan inte klaga. Rätt så okej ändå. Ja. Då ska vi se vad vi hittar på här då. Frågan är om du har en tillräckligt stabil midrange. Annars kanske du måste upp i disk lite. Det var inget. Mindbender vet jag ju, men den är lite väl understabil. Ja, jag tror inte jag har något som är så där riktigt överstabilt. Nej, jag brukar kasta rakt, men alltså snäppet stabilare än en mindbender. Speciellt om det blåser så tror jag att om jag lägger hyzer så kommer den bara fortsätta. Det är om du vill testa en Jikum. Hyfsad fade på, men ganska neutral skulle jag säga. Sen, ja. I och med att du kastar hårdare så kanske den blir understabil. Eller något. Ja, Maltan är ju... Men den är kanske nästan för överstabil annars. Ja, det är frågan. Eller så är det ju att man går upp lite till en Crave. Crave kastar du så ofta. Ja, precis. Vi ska testa en Jiken. Ja, kan gå fel. Eller har gjort det. Det är nu du inser att den är understabil som fan. Du landar ja, den ser ju... Hon har en del glid ser det ut som. Nu ser jag. Det är spännande. Jag lägger lite hyzer på för säkerhets skull. Eller en del. Ja, den var ju stabil ju. Ja. Ja. Kul, då skulle jag ju släppa den rakt. Du fick nog en del. Jag tror du släppte den på en rätt hyfsad hyzer också. Ja, men det är väl hellre. Hellre det. Hellre det att den flippar över. Ja. Men å andra sidan. Då riskerar man ju OB:n istället, fast du kastar inte så högt å andra sidan. Nej, jag tror inte det. Det kändes inte så. Nej, men nu, vi ligger på ungefär
Samma skulle jag väl påstå, fast jag ligger höger, du ligger vänster. Ja. Så ett varsitt par ska vi väl kunna lägga i. Ja, förhoppningsvis. Jag tror vi kör, testa och hoppa fram den. Ja, nu kör vi. Oh, det blåser lite. Det kan gå lite hur som helst. Det blåser mycket, säger jag istället. Typ så. Jag ligger för par. Jag ligger precis här. Ger ett litet skutt också. Rulla inte då. Inga birdies, inga birdies. Då kör vi en flip med en zone OS här. Vi ser vad vi får kasta. Oh. Här blir det egen bag. Egen bag. Då får vi se. Då kör vi väl som vi brukar. Tänker jag. En neutral fireball forehand. Försöker ligga ganska tight höger. Man kan komma upp en bit så det blir ett enkelt par eller eventuellt möjlighet att kasta in den. Inte så tight. Oh, den är men tight. Nej, det var blir svårt att rädda par därifrån. Dörren är öppen. Aj, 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 aj. Så tajt ska vi inte kasta. Du kan gärna få vara inne ett eller två kast till om du vill. Ja. Det gör inget. Och jag gillar ju Rive på detta hålet. Den är inte riktigt lika överstabil som din Cloudbreaker. Som sagt, så den går ju lite rakare innan den fejdar. Jag vill ju helst förbi björken här framme. Innan björken då. Ja, skippa upp med. Det blir bra resultat. Det blir rätt bra. Får hoppas att det blir ett par och du tar en buggy. Om jag inte gör det så är det omöjligt att rädda paret. Oj. Så Isak har en linje på... Vi har ju ett mando men det är på den sidan så att han kan välja att gå utanför över vägen. Men då är det ju också... Vägen är OB. Så skulle han kicka i någonting eller inte ta sig över så... Ingen linje är ju bra, men här är ju ett safe att lägga upp, men då får man ju lägga upp en bogey. Jag tror inte jag har en backhand, utan då får man lägga någon forehand. Och chansa, men det är för mycket grenar, men det är kanske chansar ändå. Ja, och sen det farliga är ju när du ska komma in över vägen med, om man tar ett träd där och studsar baklänges så hamnar du på vägen ändå. Ja, men det får vi chansa nu, ska vi se här. Märker du att jag försöker få dig att kasta den safe vägen? Ja, men det är det här som kan ge mer strokes. Ja, så är det ju. Vart vill man in? Innan eller efter korg? Där kanske. Och den ser bra ut. Ja, den stannade i alla fall. Den kommer ju inte fram till korgen. Nej, frågan är, du är ju bra på att putta. Så frågan är om du klarar av att rädda ett par därifrån. Jag tror inte den är så öppet. Jag vet vad jag hoppas på i alla fall. Då ska vi se. Jag har en linje där. Jag har någon form av... Är ni där ute? Även en liten forehandlinje där. Mycket alternativ. Ja... Ska inte satsa och kasta i den då? Det är klart du vill det. I så fall är det ju utsidan som gäller tror jag. Risken är att jag tar det trädet. Och stenhårt. Vad sa du? Stenhårt med. Ja. Oh! Det är så nära. Det var exakt rätt höjd. Eller kanske lite låg. Precis höger. Ja, det var riktigt bra. Fan vad kul om den har suttit. Det var inte dåligt. Han har en öppen linje. Ja. Rakt mot korg. Men det är, grenarna är lite i vägen. Ja, och sen upphöjd korg som hänger med. Så att det är mentalt lite jobbigt. Du känner det också, eller? Ja, jag känner på hur mycket lugn, korgen svajar. Väldigt lugnt känner jag mig. Åh, jag kan inte stå helt vanligt. Jag måste straddla lite.
Så, kom igen nu. Nej, det var det jag var rädd för. Och den rullar. Den fortsätter. Kom igen! Anders kan komma i kapp. Ja. Dörren är öppen. Det var det enda som man inte skulle göra. Ja. Hål 15, min savior. Nej. Nu börjar bli en feg på andra. Aj, aj, aj. Det var inget bra. Det är spännande på slutet här. Plötsligt så är det väldigt jämnt. Nej, det är lugnt. Ja, det blir spänning på sista hålen. Ja. Aj, aj, aj. Det är nog sämsta rundan jag någonsin har varit här ute. Ja, vad är ditt rekord på denna banan? 14 minus. 13. 13 minus har han, ja, på denna banan. Alltså inte bara när man har kört själv casual-runda är det, så det är inte en... Men, nej, men ändå. Ja. Och jag har ju 8, har jag 7 minus som rekord. Ja. Så. Får du flippa. Vi ser. Egen bag igen. Yes. Då går jag tillbaka till min Malta. Oj, vad jag släppte tidigt. Nej, dörren är öppen igen. Ja. Det fick jag ens gratis. Ah! Jag brukar ju kasta som värdelös på det här hållet för att se till hur enkelt det är. Ja. Faktiskt. Men... Jag skyller helt och hållet på vinden. Det var bara det. Precis. Ja. Okej. Okay. Ser bättre ut. Lite lång. Ja, men... Åh, ta ändå stopp så att... Ja, ja. Kanske ett dubbelpar. Troligtvis. Det är frågan här, för att jag behöver nästan ta mig förbi hasselbusken för att ens ha en chans. För du får ju, om du inte sätter birdien så får du ju paret. Ja, sett till idag så vet man inte. Det var som helst hända. Jag måste ju försöka lägga fram den här igenom, tror jag. Och visst, kommer jag till hasselbusken så har jag en chans att sätta den. Ja. Jag tror att jag kan sätta den därifrån. Ja, vi får se. Lång putt för Isak. Frågan, ska man köra lite safe och satsa på att du missar putten? Eller gå för det och riskera att gå lång? Ja, vi får se. Nej, det är tråkigt att lägga upp. Nu kör vi. Vinden har precis nått putt. Nej. Ohoho, jag höll andan. Den satt ner i alla fall. Tänk att jag låter dig putta först. Ja. Innan jag har lagt i min. Ingen press. Det får ju bli knäputt. Passa på nu medan det inte blåser. Nej, åh, jag tappade den! Oj, oj, oj. Vad händer? Åh, vad händer? Ja, vad händer? Inte bra. Då leder du med ett igen nu helt plötsligt. Ja. Nu får vi se. Ja. Ja. Sak samma. Same, same. Vad ska vi kasta här då? Nej, vi kör pixeln. Du kör putt det här, ja. Ja, okej. Okay. Ja, men det... Ja, men det är... Jämn, jag har aldrig testat. Jag har gjort det en gång, kastat högerkastlinjen. Ja. Men kanske, eller ska man testa det för videons skull? Testa. Men då ska jag inte... Nej, vi kör. Satsa på birdie. Där. Ja, det där var ju också bra. Oj, oj. Åh, vad dåligt. Ingenting sitter. Aj, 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 aj.
lite halvt öppen dörr, men sen är det ju, du kastar putter och räknar med att gå till korg. Jag kastar fairway driver och räknar med att inte komma till korg. Jag tror jag testar en river, bara se, försöka få ut så mycket glid som möjligt på den. Ah, jag tappade den tidigt, men jag fick inte så dålig kick som du. Nej, det vet man inte. Jag vet inte var jag ligger. Nej, i och för sig inte, men jag ligger mitt i alla fall. Tänker bara en forehand skulle jag säga. Utsidan är lite för mycket på det här. Det är frågan vad. Om man ska dra till med en berg. Det är fasiken tajt. Kom tillbaka. Nej, det är buggy. Buggy town! Vi chansar. En berg soft K1. Jävlar. Ja. Det är en lång putt, men den sätter han. Det blev inte mycket. Det kunde inte bli mycket bättre. Lite bättre. Men... Nej. Nej. Svårt att få höjd där. Ja, väldigt svårt. Jag är rädd för de små grenarna. Men... Träff, träff, träff. Träff, träff. Nej. Åh! Oh! Så jävla viktigt! Jag har ingen träff där, inte. Åh, hjälp. Det var slarv. Det var gött. Då är vi framme på sista hålet. Och det står... Nej, du leder med en. Ja. Det är ju för jävligt. Du behöver inte säga skor, men jag leder med en i alla fall. Ja. Jag behöver alltså en birdie på detta hålet. Och vi flippar för... Det vet man aldrig. Det kan räcka med ett par. Och vi byter bag och ändå, det kan räcka med ändå, men... ändå rimligt på sista hålet. Ja. Och få byta. Vad har du som är lite understabilt? Ja, vad du vill ha för speed? Ja, mid typ. Ja, då är det ju, Svean är väldigt understabil. Den brukar jag kasta på det här hålet, backhand. Där har vi Svean. Ja, jag vet inte vad den, om det är som din, vad har du? Fusen. Fusen, ja, troligtvis är den där lite, mer, lite stabilare. Lite stabilare. Troligtvis, men jag vet inte. Nej, vi får testa. Försöka lägga fram. Ah, för tidigt. Gå igenom! Eller för sent menar jag. Men... Ja, hade den missat de sista där så hade jag ju gått igenom alltihop och lagt mig bra. Ja, ska vi se. Nu är det risk för både par och buggy för mig i alla fall. Frågan är om man ska köra en forehand. Jag brukar aldrig göra det på det här hållet. Men typ en entropy. Kanske. Det är inte något snabbare. Jag brukar gå lite längre. Vi testar. Och det blir bra. Det blir spännande. Det blir spännande. Den är vass. Det ser bra ut, va? Ja, den var inte för kort, va? Nej, du ligger jättebra. Ja, jag tror du med det. Kör vi. Har vi korgen där uppe. Måste nog gå ut, ser jag. Tråkigt nog så är nog detta förlusten. Isak ligger bra till mitt i fairway. Jag har en backhand Anheuser bit i korg. Ser okej ut. Ja, det var svårt att se på kameran, men den ligger nog cirkel 2, öppet kanske. Ja, spännande. Okej, då bättre än vad jag räknade med. Ja, det är spännande då. Vi testar entropy forehand. Han går figel. Aj då, nu är det spännande. Nu är det spännande, fast jag måste träffa och du måste missa. Ja. För att vi ska hamna lika. Precis.
ska vi se, jag har relativt öppen putt. Isak har en närmare putt. Ja, relativt öppen du med. Ja. Jag måste sätta min och Isak måste missa sin. Och Isak tror jag inte missar. Ja, det vet man aldrig. Du drar. Nej. Jag trodde det var, jag trodde verkligen det var i alltså. Jag var helt övertygad. Jag var helt övertygad om att den var i. Ja. Ja. Den lejer för mig nu då. Den inte rullar. Nej då. Vi ser. Jag måste strävla. Det har jag inte varit bra på. Lite mer. Där. Det är lite bekvämt, men det ska vi. Du missade ändå. Ja. Jag försökte träffa henne, missade jag i luften. Ja, hjälp. Du vinner med en, min goda herre. Ja. Det här visar väl på dagens kvalitet. Ja, det syns ju att du är 920 rated. Ja. Troligtvis inte. Det kanske vi inte skulle sagt i början av videon överhuvudtaget. Jo. Det är bättre. Får man se. De duktiga kan vara dåliga också. De hade vunnit någon gång. Ja. Förhoppningsvis. Stort tack för en god match. Ja. Jag förlorade. Som sagt, vi behöver knappt säga scoren. Tyvärr så kommer det stå det med i videon. Ja, men vi behöver inte prata om det. Nej. Vi kommer påminnas om det sen. Ja. Men det var kul. Väldigt roligt. Fint väder. Vi får testa igen när det är lite varmare tror jag också. Se vad man hittar på då. Ja, kanske kommer någon annan video. Se när man är här nästa gång. Ja. Alla Isaks informationer, du hänger mest på Instagram. Mest på Instagram. Så att jag kommer länka hans Instagram nere i beskrivningen. Gå in och följ honom där. Jag lägger upp roliga och bra reels. Ja, det är väl inte så mycket kul. Ja, om man tycker det. Ja, ibland så. Men ibland det är väl mest för att se lite discgolf-content. Yes. Jag tackar bakar. Tack för att ni kollade på videon. Glöm inte att prenumerera. Lämna en tumme upp. Så hörs vi nästa. Ha det gott. Hej. Hej.